Putins bajs flygs i särskilda väskor till Moskva. Anledningen för att den ryska säkerhetstjänsten vill hålla presidentens hälsa hemligt. Ja, enligt uppgifter i franska Paris Match anstränger sig Ryssland maximalt för att främmande makt inte ska kunna ta reda på om Putin är sjuk. En uppgiftslämnare i Saudiarabien uppger för tidningen att en person ur den ryska säkerhetstjänsten FSO under ett besök i oktober 2019 hade som uppgift att samla in presidentens avföring i en särskild väska. Den här väskan flög sedan hem till Moskva. Tidningen hävdar att samma förfarande inträffade när Putin var på besök i Paris i maj 2017. Enligt tidningen tas avföringen om hand för att främmande makt inte ska kunna analysera vilka behandlingar som den ryska presidenten genomför. Spekulationerna kring den ryska diktatorn Vladimir Putins hälsotillstånd har gått på högvarv sedan det våldsamma kriget i Ukraina inleddes 24 februari. I april uppmärksammades hur Putin under ett möte med sin försvarsminister Sergej Shoigu höll mycket krampaktigt i ett bord. Senare har den amerikanska tidningen New Lines Magazine avslöjat en ljudinspelning med en rysk oligark med nära koppling till regeringshögkvarteret Kreml och presidenten själv, som uppger att Putin har blodcancer. De här uppgifterna har dock tillbakavisats kraftigt av den ryska utrikesministern Sergej Lavrov.